första matchen i Europaspelet från start. Den klassiska sportfrågan, hur känns det då? Ja, precis. Ja, det känns bra alltså. Det känns bra verkligen. Jag ser fram emot en match och har jobbat ganska hårt för att få en chans och nu har jag det. Det har kommit successivt mer och mer speltid och nu får jag chansen att starta mot Levante. Tycker du att du borde fått chansen tidigare? Ja, när man inte spelar, man tycker alltid så va, att man ska spela och det är ingen konstig idé. Samtidigt, vi har många duktiga fotbollsspelare och man ska inte liksom... Men det är klart, man vill spela alltid. Så att, jag har väntat på chansen i alla fall länge. Du har ju din roll i laget, precis som andra spelare har. Men i anfallet, hur ser du på ditt och Nicolas samarbete i den här typen av match? Ja, men det är imorgon. Det är en match som vi behöver 3 poäng för det första. Så vi behöver ha ett bra anfallsspel. Samtidigt vi spelar mot kanske den bästa defensiv lag i den gruppen. Och jag och Nico ska försöka skapa trick. Och jag är det för att stötta Nico, framförallt fysisk. Jag är en mer fysisk spelare än han. Han kommer vara runt mig och försöka utnyttja min styrka och förhoppningsvis kan vi skapa övertag där 2-1 på en av deras mittback och på det sättet kunna skapa fler chanser. Hur känns det i gruppen då? Det är långt upp, det är 2 segrar som krävs och lite annat. Känns det förhoppningsfullt ändå någonstans? Ja, vad ska man säga? Vi har inte pratat så mycket om det och truppen har vi diskuterar inte ens hur stort är den chansen. Och jag tror att det är också bra att vi inte får mycket stressad över situationen, att man är ganska avslappnad och kanske presterar och gör en bra match. Det kan vara så också att de match som vi tappar poäng här hemma, att man tänkt nu har vi poäng och så glömmer man att göra sitt jobb. Så jag tror att det är viktigt att vi är koncentrerade imorgon men samtidigt avslappna och vi har inte mycket att liksom förlora nu. Och vi får gå ut och göra en bra match och sen får man räkna efteråt. Och så tycker jag att vi tänker.